2, 1. Varsågod! Och kom igen, publiken! Ladd igång, mina damer och herrar, med den 29:e utgaven av Sankt Olavs. Ja, heja, heja, Anna, heja. Över till Tem. Bra jobbat, Tim! Ja, heja! Det är fint ut! Går det bra? Bra! Heja! Heja, Cornelia! Heja, Cornelia! Jag kommer nog att sätta på Julia. Heja Cornelia. Yeah.
Heja Möller! Ser fint ut! Lag 198. Lag 198. Och det är inget. Heja! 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 Hej! Där! Där! Nej, där! Heja! Det är bra, Eivor. Löparna kommer nu lite tätare, så gör klart för väg. Snyggt. Sitter där som gör träde är primärvården i Jämtland som avslutar där. Primärvården också som är ett fastighetsland. Bra jobbat! Och här är avtroppen till Monsia. We'll be right back.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 och varsågod! Heja, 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 heja! Bra, Micke! Ja, det är så bra. Nu tar du Pelle där framme. Jag har inte kvar vården så ska vi... Han har hört vad till Lars. Ja! Yeah. Hej, hej, hej! Hej, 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 Lars! Och så har vi ett lag till på väg in. Vården Jämtland, förvarnad.
och heja Bill. Heja, heja! Sista biten nu! Det är lag nummer 70 det som är primärvården i det jag kallar Englund. Primärvården noterar sig på tiden 5:45. Och Tullus Sjöbygdens biolag är meldt på grund. Åtta, sju, sex, fem, fyra, tre, två, ett, kör! Parker, strålla, riktigt, riktigt god tur nu ner till Sankt Olavs broa efter veckan. Och startgruppen är Agore, nästa start av I-30. Jag har en kille på natten. Jag har en kille på natten. Jag har en kille på natten.
Heja! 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 Kan någon av er ge den där henne? På andra sidan. Heja Maria! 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 Heja, heja! Oh, damn it. I fell in the beginning. Laga är på plats. Heja! Heja! Lycka till, Kalle. Heja! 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 Det är bra! Bra jobbat! Heja! Jordan! Där kör vi i lag. Där kör vi i lag. Åh, jag trodde du sprang. Jag ska springa där. Bra, Bengt. Bra, Bengt. Heja, heja! Ja, vi har fått visa flera vägen. Heja, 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 heja! Anton Møller rasar bandet till... En annan Anton Møller. Heja Møller! Se fint ut! Det är bra! Så. Heja Samuel! Där växlar nummer 70. Heja! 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 Nummer 70, inte växling, primärgården Jämtland, Samuel, Lövrud, Ros, växlande, nej, blivit, Falsson. Oj, där så gör du! Där kom du! Nu kom fort! Gubbar, mörka. Sista biten nu! Ja.
Fint. Bra jobbat laget. Vi mål en gång mer. Det ser fint ut. Ja, härligt morsan. Härligt Jonna, ta det lugnt i början. Jobbat, Maria. Lag 100.
Och det är Anton Möller som lämnar över till Kalle Englund. Och så har vi föran... Lövros som är växlar med Bengt Lövros. Ja, ändå ett lag på väg in. Det räcker. Med 196, vi är två. En svan. Trevligt. Vill han ha lite vatten kanske? Det är bra Bengt. Det var vatten där uppe. Okej. Okay. Fint Bengt. Heja heja! Heja heja! Tjo! Tack tack! Heja heja! Heja heja! Heja, heja, heja! Heja, heja, heja! Heja! Heja, Bedelian! Heja, på! Heja, heja! Ser bra ut! De har behållt stil när sen Torals helt in. Løpeklubb, Steinkjær, friidrettsklubb, Joakim Sødal, og da er Hutt Ola Saksø. Lag. Heia, heia! Det er bra ut! Oh, det er bra, Thomas! Ball inn mot mål. Det er laget 70. Det er bra. Da er du ferdig med 11 kilometer, og han leverer stafetten videre. God tur videre. Nyk. Thank you.